känd, du hade snackat ihop dig lite innan. Vad heter den? Ramona. Har den varit snäll idag? Ja. Nu flyttar jag på. Ja, men det gör inget. Jag kan stå här. Du vill att jag ska stå så då? Jag går den med en pedel. Jag tog kurra. Ja, roligt. Men...